gamla vänners dag idag, har vi fått lära oss att det är. Det finns en dag för allting. För en stund sedan snackade vi med en av Nyhetsmorgons gamla vänner Lasse Bengtsson. Vi har ju flera gamla kompisar. Ja, det här är en riktigt gammal körare, höll jag på att säga. Rickard Olsson, vad gör du nu för tiden? Varför hörde du aldrig av dig? Älskling! Jag får lite gåshud faktiskt. Ja, det är helt sjukt. Ja, vad glad jag blev att ni kom ihåg mig på Nyhetsmorgon. Ja, men det är väl klart att vi gör. Jag glömmer aldrig när vi satt där som piff och puff på morgnarna. Och du somnade ibland i reklampauserna. Ja, och du väckte mig inte ibland, din rackare. Nej, det gjorde jag inte. Jag var knasig redan då, höll jag på att säga. Och knasigare nu. Gud, ja, jag ser du sparkade mig på benet för en stund sedan till exempel. Men vad är det här? Jag ser ut som en 12-åring. Du, berätta, vad gör du nu för tiden? Ja, förutom att jag håller på med frågesporten där då, på Vem vet mest, så står jag just nu vid den otroligt sexiga bilprovningen. Och det här är verkligen sista sekunden drop in. Jag har inte tendens att skjuta sådana där tråkiga saker på framtiden, så att det var nästan körförbud på bilen. Så jag var tvungen att gå upp här på morgonen och åka hit. Men du, gå upp på morgonen, är det någonting som du inte saknar då med det här jobbet? Det saknar jag absolut inte alls faktiskt. Jag fattar inte att ni orkar. Folk förstår inte hur det är att göra Nyhetsmorgon, tror jag. När man går upp klockan 3 på morgon och är lätt grogg hela dagen faktiskt. I bästa fall faktiskt. Ja, i bästa fall. Man lever på kaffe och snabbmakaroner. Ja, men det gör man. Du måste säga bara, någon som du tänker på extra på gamla vänners dag? Oj, om du säger mig så är det okej. Ja, men nu när vi pratar så här, så jag har ju saknat. Vi måste ju träffas i verkligheten också. Vi har inte fått till det där. Ja, vi måste få till den dejten. Tack för att vi fick ringa, Rickard. Puss och kram.